Kanske inte bara en vanlig låt om min vardag. Toppad och dalar, jag gav dig mitt hjärta bara rakt ut. Det är min dåliga vana. För det blir så ibland, jag vet. Det tar tid och jag tror jag vet. Vad vi gjorde för fel, passionerat men okontrollerat. Ha, idioter. Och jag vill bara känna hur det känns. Tänka tillbaka bara mina konsekvens. På de stunder vi hade, tankar, idéer, din lukt i din nacke. Pussar och skrattar. Sista gången som vi delade en split på balkongen. Satt uppe på natten. Och jag minns när jag mådde katt. Du sa jag kan dra vår plats. Det kommer funka, måste funka någonstans där som finns vår plats. Kommer funka, måste funka någonstans där som finns vår plats. Den enda personen som tagit upp min tankekraft 24-7. Baby Saudade som en brasse sagt. Och jag trodde jag borde vara trygg. Vi gör det tillsammans och hon har min rygg. Och shit vad jag älskade trots att jag knappt visste vad de orden betydde. Och det vet jag typ inte ens idag. Det gick för fort, vi vände blad. Från ett sånt förhållande tar det lång tid att tända av. Det bästa sex jag haft i hela mitt. Yeah, tonight was amazing. One of the best nights of my entire life. I just feel so honored even to be invited to come out here to Aura and get to hit Yoon's jump. And everyone's here, all the boys, there's a huge crowd watching, the jump is perfect, and I'm just so stoked that I was able to win. Like, I'm proud of the way I skied, and I think everybody killed it, so it's an honor to be on top.